Jag älskar närheten till vatten. Mötet mellan sjö och land. Samtidigt har jag mitt hjärta på Söder. Medborgarplatsen, Götgatan, Bondegatan. En stad i staden. Min tid är för dyrbar för att slösas bort på saker jag inte tycker om. Jag vill bo som jag lever. Bli sjöstadsbo. Anmäl ditt intresse och få förtur till våra hem på skanska.se, Fredriksdal. Vi ses!